Hej allesammans, idag tänkte jag göra min Draw My Life-video. Vilket egentligen bara betyder att jag kommer rita mitt liv och visa er mitt liv på 5 minuter typ. Jag vill bara varna redan nu om att jag inte är duktig på att rita, men nu kör vi. Jag föddes då 1987, vilket låter som så länge sedan, liksom ett annat århundrade, alltså 1900, hur som helst. Då kom den lilla storken med mig och storken kom till min pappa som heter Mats och min mamma som heter Eva. Pappa har alltid varit egenföretagare och mamma jobbade när jag föddes på ett dagis och sen dess har hon jobbat på typ kommunen och Stockholms stad och sånt där, jätteduktig. Och 3 år senare så föddes också min lillebror som heter Daniel och jag älskar honom mest i hela världen. Och vi bodde då i Nynäshamn, vilket så här i efterhand verkligen är världens ände. Alltså jag insåg det inte riktigt då, men det fanns liksom ingen biograf, det fanns ingenting för småbarn att göra. Alltså om du är under 10 år finns det ingenting där att göra. Men jag led inte så mycket då, utan när jag gick i skolan, typ 1-7 skulle jag säga, så mådde jag så bra. Jag hade mina tjejkompisar som bodde liksom i samma kvarter som mig och vi älskade att lyssna på Spice Girls, vi älskade skolan, jag spelade tennis och dansade, älskade att rita, vi lekte med Barbie-dockor. Alltså det här var liksom innan internet fanns, innan mobiltelefoner typ fanns. Och jag ville bli veterinär, så det här var bara så här en lugn, härlig period i mitt liv. Även fast det inte fanns någonting att göra i Nynäshamn. Så man blev så kreativ när det inte fanns internet och telefon. Alltså vi lekte liksom med dockor på riktigt fram tills jag var kanske 14 år. Eller kanske 13. Hur som helst. Sen, kanske när jag blev 14, 15 år. Så började jag få tuttar. Började intressera mig för killar. För att killar intresserar för mig. Alltså jag tror att det här är ganska normalt. När man är tonåring, att fokus ändras lite från att älska skolan till att börja så här prova skolka och det var viktigt att vara cool och jag ville vara ute sent, sen lät inte mina föräldrar mig vara ute så sent om jag ska vara ärlig. Men så fokus ändrades lite där och det var inte jättekul i skolan, kanske 8:an och 9:an faktiskt, jag tyckte inte om det. Men sen i gymnasiet då så sökte jag mig från Nynäshamn, för jag bara, jag måste härifrån, så då sökte jag till ett gymnasium som ligger i Haninge, 4 mil från Nynäshamn men närmare Stockholm. Men jag hatade det. Jag hatade mina lärare, jag hatade mina, vad heter det, klasskompisar. Jag fick IBS, alltså magproblem. För första gången fick jag ångest, jag kände alltså sånt bekräftelsebehov och var så osäker. Så att gymnasiet var typ den sämsta perioden i mitt liv så här i efterhand. Men efter gymnasiet så deppade jag inte ihop, utan jag sökte till en annan skola som låg i Nyköping, där man pluggade till evenemangsprojektledare, alltså festfixare. Och här så skaffade jag mig världens bästa tjejgäng. Alltså vi var flera tjejer som hängde hela tiden. Vi festade, vi pluggade, vi hittade på roliga grejer. Alltså, Nyköping 2006-2008 var bästa perioden i mitt liv. Jag älskade det. Och direkt efter att utbildningen var klar där i Nyköping så åkte jag ensam till Barcelona för att lära mig spanska. Så att jag bodde där i Barcelona i 6 månader och träffade en fransman som heter Flavian som jag blev så kär i. Och den här perioden, 2008, var bara plugg, sena nätter, mycket fest, så mycket kärlek. Men de 6 månaderna tog slut och jag sa adios till Flavian och åkte hem i 10 dagar. Efter 10 dagar så åkte jag och min nyfunna kompis Therese till Australien. Jag och Therese, vi träffades i Nyköping för hon pluggade tillsammans med mig. Alltså ni ser, jag är så dålig på att rita händer så att jag försöker täcka dem lite. Men där i Australien så hade vi så kul. Alltså det var en del fest, men vi såg allt man ska se. Alltså ni vet, koalor, kängurus, vi hoppade bungee jump, vi var i Nya Zeeland. Vi gjorde allt sånt där och badade med delfiner, fria delfiner, alltså inte i en pool utan vilda, alltså allting. Det var så härligt. Ingen IBS, ingen ångest, ingen panikattacker. Alltså Australien var bara bästa perioden i livet. Sen kom jag hem från Australien 2010. Och då började jag jobba på ett jobb som hette VideoFindMe, som ni säkert känner till. Och via VideoFindMe så träffade jag min framtida fästman Anders, som ni känner till. Och jag ritar honom utan tatueringar här, för att när vi träffades så var han tatueringslös. Ja. Men så den här perioden, han friade mig också, det var 2012. Hur som helst, så jag älskade Anders, jag älskar honom fortfarande. Men mitt jobb tog över och jag började få panikångest. Jag blev för första gången sjukskriven för depression. Jobbade ihjäl mig. Så att 2010-2014 är så här blandade år. För att det var mycket skit som hände. Men jag hade Anders som jag var så fruktansvärt kär i. Men nu, i 2015. Anders gjorde slut med mig. Så att jag är hjärtekrossad fortfarande.
Men det är nu 2015 som min karriär här på YouTube verkligen har satt fart. Och ni röstade fram mig till årets YouTube-kanal i Finest Awards. Ni röstade fram mig till årets YouTuber. Och jag och Antonia vann årets collab på Guldtuben. Så 2015, just nu, is good. Jag älskar YouTube. Jag älskar dig. Jag älskar er som tittar på mina videos. För att det är ni som gör att även fast jag har panikångest, även fast jag inte mår jättebra varenda dag, så är det ni som lär mig att jag måste älska mig själv. Och det är ni som gör att jag träffar mycket vänner och att jag har ett jobb. Så att jag vill bara säga att jag älskar YouTube och jag älskar dig som tittar på min kanal. Åh, vad klyschigt! Tack för att ni tittade. Puss!